fördelar. En fördel, eftersom de har lagt ner skolan i Mattmar, så är det ju det att de då är närmare bad, bibliotek, gympasal och andra resurser som de då har fjärnat förut. Och som de väl också kanske ångrar på, eftersom ekonomin är lite svårare. Eventuellt lättare med organisering av personal, det vill säga med utflykter eller samma saker, eftersom det är en liten förskola i Mattmar. Då har de kanske måste hämta in någon personal från Mörsel, och det är väl lite långt kanske. Som gäller nackdelar, Mattmar blir absolut mindre attraktivt för inflyttning eller för att bo kvar för oss som har små barn. Transporten och personekonomi, långa dagar och säkerhet och miljöaspekter för den transporten som går in med barnen till Mörsel. Det blir många mil extra för varje familj att köra extra, så miljöaspekten är ju absolut katastrofal. Det är också problemet att större enheter blir alltid tagit fram så positivt, men också där är en säkerhetsaspekt också. Det brann väl ner en avdelning, vad var det som gick i? Högstadiet i hjärtat. Något händer med en jättestor förskola då, i Mörsel. Då får de väldigt stort problem för att hantera det, men mer om små enheter så är det också faktiskt en bra samhällssäkerhet att upprätthålla dem. Det är lättare att hantera en sån situation, det gäller också epidemier eller andra samhällsutmaningar som måste få. När det gäller saknas så är det så fruktansvärt mycket som saknas i den underlaget som ligger, som vi har fått av kommunen. Personalhanteringen som behövs, det är hela personalen ska visst avvecklas, så barnen ska visst flyttas till Mörsel utan personal. Det är inte räknat med hur många 2-5-åringar som börjar varje år. Det är bara någon till, alltså hur många 1-åringar. Driftskostnader saknas, kapitalkostnader för nybyggnation i Mörsel, förlorade skatteintäkter lång. Platser idag för barnen att flytta till Mörsel finns inte. Mattmarbarn står i kö i Hjärpen för att det inte plats i Mattmar, inte plats i Mörsel, så de står i kö i Hjärpen. Så det är bra planering. En redovisning för besparingar och kostnader som har haft med tidigare nedläggningar, det är inte första de har lagt ner. Det har varit väldigt bra att sätta en redovisning på vad de har känt förut på tillsvarande situationer. Och så saknas en långsiktig strategi på barnomsorg och skola som gör det lättare för föräldrar, invånare och företagare att planera hur man ska satsa på framtiden. Om det ska komma upp sådana här grejer varje år så är det ju inte lätt att planera vad man ska göra med personal och företag och planet. Felaktigheter. Ja, badet är räknat som en fördel till dem till badet, men de vet det med de som är i skolan redan i Mörsel, så får de inte tillgång till badet för äldre årskursar eller äldre årsklasser som kan tillgång, så de får inte tillgång. Så hur de ska göra när de når en förskola också ska det tillgång, det vet jag inte. Besparingen är felaktiga, barnantalet är felaktigt och gynnsammare rekryteringsläge, det tror jag sig följden när man har sparkat 3 förskolelärare så finns det 3 som söker jobb. Så det är gynnsamt, men jag tror inte alltid det är så poppis ändå. Och den utvecklingsmässiga positivheten med större enheter, det tror vi heller inte på. Jag tror det är fel, det är myter. Med byggnaden som resurs på skolan och förskolan, jag tyckte vi börjar se följa med vad vi kan göra till förskolan. Vi har i Mattmar lagt in ett transportfond. För vi fick inte våra barn, eftersom vi sa att de fick inte låta köra privatbilar utan riktiga stolar och sånt. Så kom de inte någonstans, för kommunen hade inte råd till att köra organiserad transport. Det var bara offentlig transport och det är lite svårt med småbarnare. Så vi har gjort en liten fond så de kan komma sig till biblioteket och till teater och lite andra grejer. Men det är egentligen kommunens ansvar att göra alla de grejerna. Men vi har väldigt bra näringsliv i Mattmar. Vi har väldigt många aktiva föräldrar som kan erbjuda väldigt mycket. Och det kan vara en populär plats att bosätta sig och ha barn. Om man får behålla de resurser man har. Men det är ju också byn som resurs.
om Mahatma och Hallen och någonstans som alla får lov till att fortsätta, så kan ju tillbedsstråket utökas till att inkludera hela kommunen och inte bara vara en utvald del av kommunen. Det är ungefär det.